Hej, jag heter Johan och jag tänkte visa lite av grunderna för modulen CCK, Content Construction Kit. Det är en modul som är mycket användbar om man inte nöjer sig med de två nodtyperna som följer med Drupal från början. Först tänkte jag gå igenom hur man installerar CCK. För ändamålet har jag satt upp en webbplats med Drupal 6.3, den för tillfället senaste versionen. Många väljer att använda Drupal 5 istället och det kan vara smart för dig också. I princip allt jag gör kommer att fungera precis likadant för 5:an som för 6:an. Första steget är att ladda hem CCK-modulen. Du hittar den lättast genom att söka på drupal.org eller gå direkt till drupal.org/project/CCK. Här laddar du hem den version som passar din webbplats och så packar du upp filen. Jag har redan laddat hem den så jag går direkt till nästa steg, vilket är att lägga in modulkatalogen på rätt ställe i webbplatsens katalogstruktur. Rätt ställe är sites/all/modules. Och katalogen modules kommer du att själv få skapa om det är första gången du installerar moduler. Så där. Om du använder ett webbhotell så flyttar du förmodligen katalogen genom ett FTP-program. Men i övrigt så fungerar det på precis samma sätt som jag gör nu. När modulen ligger på plats kan vi hitta den i Drupals modullista. Här kommer jag att aktivera några av delmodulerna som ingår i CCK, nämligen Content, Number, Option Widgets och Text. Content måste du ha igång för att kunna använda CCK överhuvudtaget. Resten aktiverar jag för att kunna visa ett par bra exempel. Längst ner på sidan finns en knapp för att spara och det är faktiskt allt vi behöver göra för att ha CCK installerat och klart. Då ställer man sig förstås frågan vad CCK är bra för. En sak det är bra för är att kunna skapa nya fält i noder. Som exempel tänkte jag lägga till ett fält för faktarutor i Drupals vanliga story-nod. För att göra detta tar vi oss till administration och content types. Här syns Drupals standardnoder, page och story. Vi ser att det finns alternativ för att lägga till och hantera fält. Testar vi att hantera fälten får vi meddelande att det inte finns några, så vi går vidare till att skapa ett nytt fält istället. Det nya fältet ska få ett antal beskrivningar. Den kommer att få namnet field-faktaruta och etiketten faktaruta. Skillnaden mellan de här två är att den ena är systemets ID för fältet och det andra är namnet som presenteras för användare. Sen ska vi välja vilken typ av fält faktaruta ska vara och jag väljer textfält och klickar för att gå vidare. Då får vi upp ett antal widgetval för textfält, vilket är olika sätt för användare att mata in text i fältet. Det finns några olika och jag väljer textfält med flera rader. Och så klickar vi igen för att gå vidare. Nu är fältet faktaruta skapat och vi får möjlighet att ändra några av inställningarna för det. Vi kan till exempel ange en hjälptext som visas under textfältet man skriver i, eventuell faktaruta till en artikel. Det finns ett antal andra alternativ, exempelvis om användare ska ha möjlighet att skriva HTML i fältet, men vi hoppar över sånt för tillfället. Spara, klart. Så, nu har vi lagt till fältet faktaruta. När vi nu kommer tillbaka till Manage Fields har vi möjlighet att byta ordning på fälten om vi skulle vilja det. Det här går förresten betydligt smidigare i Drupal 6, men det är så vitt jag vet den enda skillnaden från 5:an. En liten ruta dyker upp som säger att ändringarna inte sparas förrän vi klickat på Spara, så vi gör det. Sista saken vi ska kolla in är Display Fields. Här får vi möjlighet att bestämma hur fältet ska visas i nodens teaser och i nodens fulltextversion. I rutan Label bestämmer vi om etiketten för fältet, det vill säga faktaruta, ska stå på en egen rad ovanför fältinnehållet, om det ska vara på samma rad som fältinnehållet eller om etiketten inte ska synas alls. Jag väljer Above, alltså över fältinnehållet. I valet Teaser kan vi bestämma hur faktarutan ska synas för nodens teaser. Eftersom faktarutor är ett bihang till artiklar väljer jag att fältet inte ska synas alls. Däremot väljer jag Default för noden i fulltext så att hela faktarutan syns tillsammans med artikeln i sin helhet.
så sparar vi inställningarna och känner oss klara. Så, för att göra lite tydligare vad vi gjort tänkte jag skapa en ny story med en faktaruta till. Vi går till Create Content och Story. Så fyller vi i rubriken en artikel, en body. Detta är en jättespännande artikel. Och lite längre ner ser vi att det har dykt upp en faktaruta som inte fanns innan. Vi fyller i den också. Här är en faktaruta, den fanns inte innan. Under rutan ser vi att hjälptexten jag skrev innan finns med. Så, vi sparar noden. Om vi nu går till första sidan för webbplatsen syns noden i dess teaserform. Precis som vi angav innan syns inte faktarutan alls. Om vi däremot klickar på rubriken för att läsa noden i fulltext dyker faktarutan upp med etiketten på en egen rad ovanför. Men det finns mer.